afrikanskt skogsbruk måste ju skilja sig en hel del från till exempel nordiskt. Jo, det gör det nog. Och afrikansk skogsbruk så det är hemskt olika på olika håll. Kommer du ihåg det här då? Det där måste vara något 88 kanske. 89? 89, just det. Då när vi var, när Carita Pettersson var med. Jaha, ja, precis. Ja. Det är nästan 20 år sedan, ja. 20 kilo sedan, säger jag. Ja, ja. Var det din första resa till Etiopien? Det var första resan, 89. Just det, ja. Ja. Sen ska vi ta, kom, vänta lite här då. Men det här är roligt, du har inte så fart på nu. Nej, men jag ska ta, men kommer du ha det här då? Det här var Mickis födelsedag. Vad fyllde han då? Han måste ju ha fyllt 4 här om det var 95. Det borde vara 95. Då fyllde han 4 år, ja. Okej, okay. Vilket projekt var du med i då? Det var den här Smallholder Dairy Development. Jag var sån där agroforestry advisor där. Vi var ju nere till Avasa då. Det kan vara det. Men då när det började regna mitt i allt när vi stod nej, och filmade. Nej, det kommer inte jag ihåg. Men jag har sett bilderna. Jag har sett. Just. Därför kommer jag ihåg det. Ska vi avsluta det här nu och börja dra mot Estland? Yes, det gör vi. Lokalbefolkningen tyckte att vi var för dyra. Det fick vi ju kritik för en gång, tycker jag, att det var lite dåligt omdöme. Det etiopiska elbolag hade en klok chef som mycket för sin sa. Och då sen det var en fest och så kom nu alla finnar dit med sina Mercedes och då satt de upp 20 stycken i rad ungefär och då sa den där kolonel Tessema då att kanske ni skulle hålla lite lägre profil, att mina ingenjörer nog börjar fundera att för vem är den här liksom biståndet, att är det, vem har liksom mest nytta av det. Tror att jag skulle vara inne på vård om jag skulle ha mina fåglar. Det har alltid varit en sån här liksom hängeräka för mig. När jag kom till Finland så jag var rätt så där, jag blev rätt så deprimerad liksom. Jag tänkte att herregud ändå, att det var så tomt och tyst. Och så började jag komma hit till Estland på våren. Här finns massor med fåglar och herregud, det är ett sånt fågelparadis. Nu är vi här. Vad kan vi förvänta oss att se nu här? Vitkinda, yes. Bläs, yes. Och så. Kanske lite har man riktigt tur så kan vi se en rödhalsad gås. En art som jag aldrig har sett ännu, fast den alltid är här. Varje år så ser man 3-4 av dem. Och så finns det också. Huvudströmmarna av all arktisk flyttning så går via Estland och de stannar upp här. Och det gav sån där kicks nog som liksom påminner mig om fågelrikedomen i Afrika där. Där man kunde se liksom typ halv miljon svalor sitta, kunde se på telefonledningen så kunde du se svalor så långt du kunde se. Jag har så dålig balans på den här lilla. Sitten jag kom till Finland så hade jag har väl inte sitt, tror jag. Ja, skulle det vara 2-3 nya arter på 10 år. Då kommer du ihåg dem. Ja, så att. Men att där i Afrika så skriver jag alltid upp plats och. Ja. Plats och vad heter det, datum för nya art. Där far igen annars. Min drivkraft var det nog att jag ville pröva på andra kulturer och andra miljöer och sen så som sagt så har det alltid funnits någon form av präst i mig på något sätt att jag tyckte att de här människor som är utsatta och har det sämre, att den vill jag att på något sätt kontribuera, bidra med någonting och hjälpa till. Jag hade kanske en sån här
lite idealistisk syn. Jag trodde man kunde göra så mycket mer än man egentligen kan. Att det är betydligt mer komplext hela det där, ska vi säga, utgångsläget än vad jag hade föreställt mig. Allt gick mycket långsammare än man hade hoppats på. Och sen det där att det var betydligt mer interaktivt biståndet på det sättet att jag trodde det var väldigt mycket fråga om att ge min kunskap, men jag insåg ju rätt så snabbt att de på många sätt lika kunniga som jag, att det var den här kombinationen av det jag kan och de kan som var det där viktiga egentligen. Jag kommer så bra ihåg det där, min första dag på jobbet på eftermiddagen, så gick jag upp på sån här artighetsvisit, trodde jag, till den här vice vd:n för det elbolaget. Och så frågade han av mig att får jag se din terms of reference? Så sa jag att jag hade nog inte med mig tyvärr då. Jag hade ingen aning vad terms of reference var. Och så när vi gick ut sen så frågade jag för projektchefen Väiske att vad fasen är det terms of reference som man bad om? Och så sa jag Väiske till din arbetsbeskrivning vad du ska göra. Jaha, sa jag. Det visste jag ju inte något om Etiopien på annat än det att det hade ju varit väldigt aktuellt när det var den här liksom, det var den här stora svälten där 84. Man hade ju en viss uppfattning om fattigdom och hur eländigt de hade det, men det var nog rätt så tungt att se verkligheten, att inse faktiskt hur otroligt fattiga de är. På något sätt så var man tvungen att lära sig att bli hård, för att annars att börjar man liksom känna med alla orättvisor och allt lidande så kan inte man jobba där, utan man får liksom stänga ut det. Fokusera på sitt rätt så mycket och vara på ett sätt också rätt så självisk. Jag kommer ihåg när jag bytte däck på min bil och så samlade jag ihop papper och så sa den där bilingenjören som hade varit längre och var lite så här, kanske typisk och finsk lite ingenjörstyp. Ska du där nu börja plocka upp och förstöra vita mannens rykte? De plockas nog upp, kasta papper bara att de bränner. Och så var det så juntade jag papper så direkt var någon att plocka och tog tillvara. Att allt tas tillvara också om du kan. En tonfiskbord som du juntar, så den tas till var och används för någonting. Vi har sådana, att eftersom det enda morgon de har lovat sydvästervind den här veckan, ja. Så far vi upp hit till Spittan, den här jättebra. Bra sån här. Där är vi förut, var vi där i fjol? Ja, vi var nog dit en gång. Långa udd med den här. Det var där som vi med flickorna simma också. Ja, okay. Det är 40 kilometer dit, så vi driver iväg. Vi borde nog ha farit helt där för 2 timmar sedan. Ja, men det är nu som det är. Vad har du här då? En kransångare här till höger. Så. Är det någon lövsångare, ja. Gusbar, bofink. Så hör jag nu i bakgrunden det gäster, långt borta. Hör jag? Det var nog där längre. Ja. Men det är intressant, det är precis samma art som man hör vid stugan. Det var något speciellt med den här standen för dig? Eller? Jo, jag tycker bra om den. Det var här på hösten 2003 som när jag gick här och vandrade månadsskiftet september och oktober, så stöt jag att hej, här vill jag vara, det här är pajka för mig, att här trivs jag. Här är det öppna landskap och påminner om det öppna landskapen som vi hade nere i Etiopien på savannen. Hastigt och lustigt så började jag se efter tomti. Internet och februari 04 så köpte jag sen den här tomten dit i Rohokylä. Nu kommer det Jesse. Jaha. Ja. Aj, ja. Rätt så stor flock. 4 stycken i 2 rader. Då ser vi på olik. Bra! Hör du, blir det bra här? Ja. Sån där kamera skulle du aldrig kunna ha med det där utan att ha någon från
Minister of Information med det. Man fick ju en sån kikare. Ja. Kikare där man fick alltid hålla den gömd då. Och fundera till någon militär skulle vara nära när man använde. Att man var ju tvungen, jag undrar, men ministerstil fick inte man alls ha. Man fick inte äga en kikare så. Nej, de fick ha, i Matran Voima fick ha på jobbet, då hade de alla på licens. Ja. Men som privatperson så kunde man ha. Och sen då så när han liksom flytt från landet där nyer, så då fick man ha, men man skulle nog ha dem tillstånd av Minister of Information då också. I början, ja. Och sen så vet jag, kommer ihåg att Ivo personal tog in dem som spyglass dit, för att när satt man binoculars som jag gjorde. När jag flyttade dit nu 90-95 så blev ju hela flyttlassen nästan 3 veckor i tull. Afrikanerna hade ju nog svårt att förstå sig på fågelskådning. Inte sa det någon direkt, men nu förstod jag. Nu tyckte jag att jag var rätt sundare när jag höll på med mina fåglar. Och så var de irriterade också när jag ville stanna bilen ibland och se på fåglar. Att vad fan stannar han nu igen, att vi ska ju köra. Men att det var nog jag som var chaufför, så jag tryckte på bromsen sen. Ibland kändes jag nog direkt, men inte kunde jag ju hålla mig i alla fall. Så är någon art som inte kört sitt, så. Nu var jag och kollade upp vad det var. You get this from the Ministry of Agriculture? Yes, from the Ministry of Agriculture. Det är rätt så vanligt när finländare åker ut att man bara umgås med finländare och så vidare. Och sen då när jag var ungkar, alltså jag hamnade då i ungkarslyan med andra ungkarar. Ungkarslivet. När man är så där långt borta ofta det att man går ut på öl och dricker. Och då jag har alltid haft lite dålig mage och tyckt så mycket om öl. Så jag liksom inte riktigt ville det. Så jag gjorde mina egna cirklar. Vilket var lite svårt också, för de tyckte att jag var lite skitviktig när jag inte sen då hängde med. Utan jag gick och läste spanska istället. Och så träffade jag Allem rätt så fort, min nuvarande fru. Jag var på en sån där ljusplats och så satt hon i en sån här liten Fiat bredvid. Och så började jag prata med henne. Och så fick jag hennes telefonnummer, så gick det några veckor så ringde jag till henne. Så var vi nu ute på mat och hon hade sina förkläder med sig som de ju har där. Och så började det nu så, sen var det nu så lätt för oss, för att släkten var ju arg med henne när hon gick med en vit man. Så det var nog farmor sen som sa att nu ska inte vara rasistisk utan tillåta, för att hon, det var nog mycket, mycket tårar och tandagnistan i början för alla just det där. Med tanke på det så gifte jag nog faktiskt lite för släkten. Men nu blev de förvånade hemma när jag berättade att jag hade gift mig med en etiopiker, speciellt min far som hade varit rätt så rasistisk. Och nu hade jag nu brytt mig om att informera dem, att det var nog lite sådär att de tog det nog rätt så hårt, att, men de höll nog god min elakspel bara, men nu vet jag att de inte riktigt uppskattade. I och med att jag började tjacka med alla, men jag var seriös. Jag menar, många utlänningar tjackar ju med vad heter det, etioper, och enda gifter sig och andra inte. Men det ger i alla fall en sån där social acceptans också. Och speciellt sen när vi gifte oss så fick man liksom ett annat mottagande, man blir på sätt och vis då accepterad. För att de minns för att, hej, att han håller oss som likvärdiga på något sätt. Så det underlättar något. Och ibland kanske man får för mycket kredit för det också, för att jag menar, inte är det nu så underligt sist och slutet. Men för Etiopien så var det nog väldigt viktigt. Tio, det är så liten del av tio, liksom det räknas ändå 5 stycken sådana. Det är 50 där på en sån där. 50. Det är 500 här, inte stor plätt som det är 500. 10 sådana, det är 50. Det är säkert mycket, mycket mer än vad vi tror här. För att verkligen säga så, det är mellan 1000 och 100 000. Kommer rakt över, här är marken.
Hej, nu ser jag den där rödhalsade gässen. Vänta lite. Har du gissat? Ja. Kommer där längst bak. Hej, ny art för mig. Det är bra. Ser du? Ser du? Jag har inte sett ny art på flera år. Ja, nu har jag då, Lasse. Yes, där är det. Ser du faktiskt ett svartbitt att det är det? Jo, för de far så helvete. De har ätit mörkare i kroppen. Det är de enda som går till höger. Yes. Det är bästa det är så jag tror att du måste ta chans. Det är bästa att du ta chans. Vi märkte att det var hemskt okoordinerat just det här, sådana här liksom, när det gällde att koordinera vår verksamhet. Jag kommer ihåg just när jag sa under den här kliniken när jag gick till Ministry of Health, alltså hälsoministeriet. God dag, att jag är Lasse Westman från Finland och vi ska ju bygga två kliniker här åt er. Jaha, sa de, det vet vi ingenting om. Vart har du tänkt bygga dem, sa de lite så cyniskt. Nej, det vet jag inte alls. Att det trodde jag att ni skulle veta. Ja, nej, men det är det något problem. Men större problem är att var ska du hitta personal? Att kommer ni liksom att skola personal också? För det finns ju i Etiopien så finns det en läkare på 35-40 000 personer. Så jag blev lite sådär att hoppsista jag. Så gick jag sen till Ministry of Education, det här undervisningsministeriet. Där hade vi också två små byskolor. Skulle vi bygga samma sak, det hade de aldrig hört om. Var ska du sätta dem och var får du personal? Jag tänkte att vad fasen handlar det? Men det som har hänt att den där konsulten som hade gjort det så hade nog inte riktigt involverat. Han hade använt ett rätt så färdigt koncept och planerat det här projektet. Och så gick det genom liksom i Helsingfors och Addis Abeba. Och det var nog ett sånt där misstag som hade gjorts där. Du startade 7 weeks ago. För 7 veckor sedan började de här då jobba. Här fanns ingenting, det var sån här fuktig. En åker som såg ut som en dag ungefär. Det var lite mer torr. Det ser fjolvud så det var ju mycket större och annorlunda. För där så skulle vi ju plantera ungefär typ 3000 hektar brännved för två stora städer. Då kom Bolcha som hade 20 000 eller 30 000 invånare. Så det ser som att 60-70 000. Och det hade nog de som hade planerat projektet missat. De hade inte alls liksom involverat lokalbefolkningen utan de hade bara sagt att så mycket hektar ska det odlas. Och så hade man gjort en konsekvensbedömning vad det innebär när man så här på finns sätt går och säger att här ska vi odla skog på 3000 hektar och så ska allt annat bort. Så det fick jag jobba väldigt mycket hårt på för att vi var nog inte alls populära. Det fanns ett visst motstånd också liksom bland ministeriet, så vi hade till exempel väldigt svårt att få mark i början. Och sen så tog vi mark av bönder så blev de utan föra för boskapen som hade betat där. Och allt sånt här som inte vi alls hade räknat med. Och det var nog rätt så stor kris för mig personligen när jag insåg att nu gör vi inte rätt saker. Vi kan ta 6 7. Men det som vi förorsakade i den här lokalekonomin var det att vi fick igång en inflation. Att när jag började så kunde jag ungefär första året så fick man ungefär 26 ägg för en bir då, eller var det nu 2 jag kommer ihåg. Men sen något ett år senare när vi då pumpade in 3000 människor och fick då 93 markorna, så var mycket pengar i förhållandena. Så fick man bara 13 ägg för samma summa. Så vi liksom förorsakade en rätt så kraftig inflation när vi på ett onaturligt sätt gick in i lokalekonomin och pumpade in pengar där. Och det var liksom ett fenomen som inte riktigt hade räknat med heller. Rytmer det här. Och så tar du tillbaka.
Och så har den bra för den här kortsärn i silt. Ja. Och så tar det. Hur man ska lämna det här och det här. Ja. Det är någonting för mig nu, det hör du. Och så lär du dig ljud. Ja. Jag måste nog börja med, för jag är helt borta med ljud. Jag vaknade då när jag kom tillbaka från Afrika 98-99, så var jag fullständigt, jag glömde det mesta. Jag visste att det här kan jag. Ja, du visste inte vad det var. Nu har jag fått lära mig nästan allt på nytt. Här kommer lite närmare än lite orrarna. Ja, det här kom riktigt nära. Ser du dem med blotta ögon? Vi får här mellan tränarna. Ja, just det. I den kikaren ser jag kanske 300 körer. Och varför? Ja, det var 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6. 6 stora flockar. De där tranorna som vi såg där nere i Etiopien. Vet man någonting varifrån de kommer? Nej, jag tror inte. Troligtvis är de från Ryssland, tror jag. Men nu ser man ju massor med tranor i Etiopien. Jag sitter plockad på. Då när jag bodde i Kaliti så det fanns ju en kö som är 20 km från mig. Så varje kväll så sa jag när de flög dit och får lite till natten. Ja. Det var rätt så roligt. Man fick alltid lite hemling. Lika mycket sådana tekniska kunskaper så kommer man ha den sociala kompetensen och lyhördheten. Dessutom har jag nog insett att det gäller att ha större öron och mindre mun. Att lyssna mera och faktiskt inte ha så starka åsikter. För det finns en massa med bakgrundsfaktorer som man känner till. Det tog mig faktiskt cirka 2 till 3 år före jag fattade hur det funkar och hur lite jag vet. Det är ju rätt så farligt just det där att när man har varit några år så kan man ju tro att man är expert, men det är ju först då tycker jag som man börjar inse att hej, jag vet inte så mycket, att jag ser bara det här ytan. Jag frågade av en bonde en gång, varför gör du inte sånt där lagdike där så skulle du få så mycket bättre körd, att varför dikar du inte? Så han inte kan jag dika det, att om jag förbättrar den här marken så då får liksom ordförande för byaföreningen i väg med och så vidare. Det liksom inte lönar sig att investera i marken för då blir man av med den. Och allt sånt här så gjorde ju att de inte liksom kunde göra optimala lösningar. Att inte berodde det på okunskap att de satte det och dikade dit. Så vit och svart i Etiopien är kanske trevligare än i många andra länder på det sättet att Etiopien har aldrig varit liksom koloniserat på det sättet att italienarna var ju där liksom, Mussolini var ju där några år i Addis Abeba, men de fick ju aldrig hela landet. Det finns inte en sån kolonial tradition där att de hade inte lika mycket respekt för vita. Sen det där så var det ju besvärligt på det sättet när man alltid apa. Att jag var nog besvärligt på det sättet när jag började lära mig språk och man satt i en bil och man hör att si så stor näsan här, oj vad de har gula tänder och sånt där. Så det är nu så hemskt roligt att höra det sen att man hela tiden liksom är under betraktarna så står det 20 människor med näsan mot rutan och kommenterar och ser på det som det skulle vara någon apa en bur. Det som nog var svårt faktiskt som viter att du aldrig får vara i fred. Jag menar, gick du ut på vischan och du var lite kissnöd och gick i buskan så nu var det någon där och tittade på det med samma sätt. Give me money, sir. Jo, sa de. Du var aldrig liksom ensam. Jag hittade aldrig en sån plats i Etiopien där det inte skulle vara någon människa som observerade att jag var där. Och det var lite svårt. För vi finländare tycker om våra mörka granskogar där vi får vara i fredag. Och så vidare. Jag ska gå närmare och störa den för att det är så här rarisar får de aldrig vara i fred sen.
ganska sällsynt det där rödhuvade dykande. På 10 år så har jag sett cirka 5 nya arter, jag kommer inte exakt ihåg. Och det sättet hade varit en helt otrolig resa. Det att vi kom på lördagen, idag är det måndag, vi har sett 2 nya arter på den här resan. Så det här är ju helt toppenresa på det sättet. I vissa projekt sådana här så kunde nog expertinsatsen vara väldigt stor. Att liksom mer än hälften av pengarna gick till finska löner ungefär. Och det var ju det som de började fundera där nere som mottagare. Att hej, till vem går det här biståndet? Speciellt när finna tycker om att köpa Mercedes och så under den jäkla Mercedesen och den där kombinationen och säga att hej, att hjälper ni oss eller hjälper ni själva? Och det har ju varit rätt så lite expertutbyte nu när Finland efter 1999 mer och mer har gått in för sån här direkt sektorstöd, att de stöder sektorministerier, och så har man till och med gått in för direkt budgetstöd, att man sätter in pengar direkt i statsförvaltningens budget och de själv allokerar medel för olika ändamål. Skulle vi leva i en perfekt värld så är det just det rätta sättet. För att vi blir ju nog rätt så dyra vi experter, de kan ju mycket själv och så vidare. Men det som ju sen handlar om, som nu har kommit fram, att både speciellt SIDA-medel har ju använts fel i många länder. Och nu är man nog att överväga på många ställen att ska man fortsätta med budget och sektorstöd när det var så mycket missbruk. Att man har inte riktigt haft sen då sådana här mekanismer att man har kunnat följa upp att hur de pengarna används. Fast man säger, har påstått tidigare, att man har haft det, så har det inte riktigt funkat. Så jag tror att liksom vår expertis där är nog att leda verksamheten, att leda projektet, att det inte är den tekniska kunskapen utan det att vi administrerar och ser. Och sen lite att vara som katalysator när man är vit och när man jobbar med biståndsmedel, så får man saker och ting snabbare gjort.